Här festar Madeleine med Donald Trump, bilderna Chris inte vill se. Prinsessan Madeleine festade en gång i tiden med Donald Trump, här är bilden från mötet. Prinsessan Madeleine flyttade till New York, träffade maken Chris Wannill och levde i flera år ett amerikanskt liv. Tillsammans var de en del av den societet som blev inbjudna till exklusiva fester, där de stiftade bekantskap med flera kända personer. I januari 2011, strax efter att Madeleine och Chris träffat varandra, närvarade prinsessan på en välgörenhetsbal i Florida. Syftet med galan var att samla in pengar till organisationen Röda Korset. På välgörenhetsgalan befann sig även USA:s nyvalda president, Donald Trump. Han var då en av landets mest omsusade miljardärer och galan anordnades dessutom i Trumps hem Mar-a-Lago klubb i Palm Beach, Florida. Madeleines festkväll med Trump. Madeleines närvaro gick inte obemärkt förbi. Efter festkvällen med Trump blev hon omskriven i amerikansk media och många var förbluffade över hennes stjärnglans. Galan hade inte direkt varit snacket i stan, men prinsessan gjorde evenemanget till det häftigaste som hänt på societetshimlen här på hela vintern, skrev lokaltidningen Palm Beach Post. Chris markering. Okunnig. Välgörenhetsgalan ägde rum flera år innan Donald Trump gav sig in i politiken och blev USA:s president. Som prinsessa avstår Madeleine att uttrycka sina politiska åsikter, men Chris Wannill är desto mer bestämd vad han tycker om Trump. Och alla sunda amerikaners vägnar är jag väldigt ledsen för vår skamliga presidents handlingar. Idag är det sorgligt att vara amerikansk medborgare. Herr president, du är en smärtsamt okunnig människa. Du kommer vara orsaken till våldet och hatet som du säger att du skyddar oss från. Du har varken förnuft eller känsla, sir, skrev Chris på sin privata Instagram 2017.